Okej, okay, vad är det? Det är ju tisdag 16 juli och nu har jag åkt den här frittfall här uppe på Canton Tower. Och ja, i videon jag spelade in innan så var jag ju skakis, på riktigt skakis. Alltså att det, den känslan har jag aldrig fått förut. Men så gick jag ut på det här glasgolvet som var på, vad var det, 430 meter. Och då släppte det lite de här nerverna. Jag har fan tagit bort det med alla byggnader jag varit uppe i. Men den här skydrop, den var inte så farlig faktiskt. Grejen är man, den är ju centrerad i tornet, så det blir liksom inte den känslan att man är på kanten liksom. Sen var det ju enormt högt såklart, men så farligt var det inte. Det är det som var mest adrenalin. Det var ju droppet liksom. När den släpper en bra bit då. Men höjden så, nej, det var inga konstigheter. Men nu ska jag upp här, de har något till observation deck där utomhus, så det kan nog bli bra.